Oavsett var vi kommer ifrån, oavsett hur våran vecka har varit, så vill du vara här och möta oss idag, Jesus. Tack att du känner oss bättre än vi känner oss själva. Tack att du vet precis vad vi behöver idag. Jag ber att var och en som är här inne ska få gå härifrån och bara ha fått ett möte med dig, Herre. Vi välkomnar dig, Helige Ande. Vi tackar dig för din stora kärlek. Tack att du älskar oss så mycket, Herre. Tack, Jesus. Amen. Mår ni bra? Ja, vad härligt. Jag med. Jag har dock inte alltid en sån här liksom spännande hes Marge Simpson-röst. Men jag hoppas att jag ska addera någonting till budskapet här idag. Det är alltså jag som är Emma. Och det är andra året som jag får vara med och predika här på Youth. Vilket jag såklart tycker är superkul. Det känns som ett stort privilegium för mig. Är från början från en liten västgötsk stad som heter Falköping. Jag hoppades på att få ett litet wo i alla fall. Ja, där säger man saker som bös och gött och knör och såna grejer. Sen så har jag fått flytta hit till Uppsala och städa upp dialekten lite grann. Jag hamnade här för att jag jobbar då med elev- och studentorganisationen Ny Generation, som jag älskar. Man kan säga så här, jag var 13 år när jag kände att jag ville ta min liksom barnatro till nästa nivå. När jag ville bestämma mig för att vara kristen även när jag blev äldre. Så när jag var 13 bestämde jag mig. Och sen då så blev jag väldigt aktiv i en sån här ny generationgrupp på min skola. Och var väldigt aktiv i en ny generationgrupp fram till dess att jag tog studenten. Jag tyckte det var härligt att försöka liksom ta det man själv hade fått och det man trodde på och ge det vidare till några kompisar. Och det är ju alltså det handlar om att ha en ny generationgrupp. Att man bestämmer sig för att man vill försöka att dela den tro man har till andra som ännu inte har fått en chans att lära känna honom. Och bara egentligen låta Gud använda den man är och den personlighet man har att liksom lysa fram i ens liv. Inte bara när man är i kyrkan på en härlig konferens eller på en söndagsgudstjänst, utan hela tiden i vardagen, i skolan och sådär. Så jag tycker det var härligt. Och sen så efter gymnasiet så bestämde jag mig för att fortsätta jobba med Ny Generation. Jag teamade, jobbade som volontär. Och sen så har jag blivit kvar där och är inne på mitt 9:e år nu. Så att det är snart 10-årsjubileum. Det blir kul. Tack så mycket. Och sen utöver det så har jag massa härliga hobbies och intressen och så. Men jag tänker att vi lämnar det därhän. Om ni är intresserade så kan vi prata om det ute på något fika sen eller någonting. Jag tänkte inför den här förmiddagen att jag vill att den ska handla om dig. Jag vill att den ska handla om Jesus och jag vill att den ska handla om din vardag i skolan. Och jag valde att kalla den här förmiddagen för Born to Run. Känns inte det gött? Det är för att jag gör alltid så när jag ska prata på såna här tillställningar att jag ber till Gud innan och frågar liksom om det är något som han har tänkt på, som han vill skicka med, om det är något särskilt som jag borde prata om eller sådär. Och då ibland så är det tankar som ploppar upp i huvudet eller meningar som sätter sig som jag inte liksom kan få bort. Så inför den här förmiddagen så kände jag så här, men Born to Run, det är någon som behöver höra det här. Och jag hoppas att ni kommer gå härifrån och ha fått lite utmaning, lite uppmuntran och att alla bara kan känna att man har fått komma ett steg närmare Jesus genom det här. Vi ska gå till första bibelordet här idag. Och då vill jag att vi går till Hebreerbrevet kapitel 12 och vers 1. Sebbe värmde upp igår, så ni har redan hört det här en gång. Ta det igen. När vi alltså har en så stor sky av vittnen omkring oss, låt oss då lägga bort allt som tynger och särskilt synden som snärjer oss så hårt och löpa uthålligt i det lopp som vi har framför oss. Det står att vi ska löpa uthålligt i ett lopp som vi har framför oss. Jag vet inte liksom hur din reaktion blir när du hör det här, gå ut och springa och sådär. Några av er kanske älskar att dra på i joggingkläderna och har redan lagt några maratons bakom er. Och
Eller så är du åt andra hållet, att enda gången du springer det är på gympan när man ska springa någon liten slinga och ta tid och hålla på och greja. Jag hade min första, ni vet, loppupplevelse för några år sedan då jag skulle springa tjejmilen och jag fick i julklapp av min pappa. En jättebra julklapp. Jag fick en julklapp av pappa att han hade anmält mig då till tjejmilen. Och jag tyckte ändå det var roligt. Jag taggade igång och började träna så mycket jag kunde. Och så kom den här dagen och jag var typ nervös. Det låg så mycket spänning i luften. Man kom dit till Stockholm där loppet skulle vara. Det var typ banderoller och det var så här provsmakningar på massa saker. Och så otroligt mycket folk. Så står man där och startskottet liksom skjuter av. Och jag hade ju sett framför mig hur jag skulle liksom spurta iväg i någon så här otrolig löparstil. Och bara ta de här första metrarna med storm. Men det var så mycket folk så jag stod helt inknödd så här. Och så bara hör man startskottet och så kan man inte röra sig. Och bara försökte liksom hatta iväg några meter åt gången. Allt man såg framför sig var bara små huvuden som guppade överallt. Och det slog mig att jag var verkligen bara en liten person i en stor massa människor. Hade jag avbrutit mitt lopp, hade jag bara valt att kliva av eller hade jag inte ens dykt upp den där dagen så hade det verkligen inte gjort någon skillnad. Det var ingen som brydde sig ifall jag var där eller inte. De enda som visste att jag skulle springa var min mamma, min pappa och min syster och de kunde inte ens se mig. Så min närvaro där var liksom inte hur viktig som helst. Och jämför man då den här erfarenheten med hur Gud pratar om lopp finns det kanske några likheter, men framför allt så är det några saker som skiljer det här åt. För att när Gud pratar lopp och pratar om att du ska springa ett lopp, då har du en helt egen bana. Du har ett helt eget startskott och Gud han har koll på precis varenda meter, varenda kilometer som du lägger bakom dig. Och om inte du dyker upp i Guds lopp, då saknas du verkligen. Om du avbryter ditt lopp, då gör det stor skillnad. Du är ingen åskådare i Guds lopp, utan du är högst mycket viktig närvaro i hans lopp. Så det är några saker, oavsett vad du känner liksom inför att springa rent fysiskt, det är några saker om det här som jag skulle vilja att du får med dig härifrån idag. Känns det okej? Okay? Första raden är med, underbart. Okej, okay, det första då. Det är att Gud har ett lopp för dig. Du är ingen parentes liksom, i världshistorien. Vår Gud, han är en otroligt personlig Gud. Han vet precis vem du är, vad du heter. Han kan alla dina såna här pinsamma andra namn som du har ärvt av fastrar och släktingar och allt det där. Han vet exakt vart du står och han har ett lopp för dig. Han har en uppgift för dig, en plan för ditt liv. Du kanske är en sån här person som gillar att ha koll. Du kanske är ett sånt här kontrollfreak. Det kanske är bara vanliga vardagliga grejer som typ att du vill ha koll på trender. Du vet att nu är det höst och då ska man ha en olivgrön parkas och gärna ett par Nike-skor på fötterna. Och du kanske är den här som vet precis vilka uppdateringar som kommer nu med den här nya iPhone 6an. Eller så är du den här stalker-personen i kompisgänget som direkt när det blir lov tar fram telefonen och sitter på Instagram och Facebook och bara den fika med den och nu är de där och nu är han med henne. Och bara för att du känner att du vill ha lite så här, men du vill ha koll på läget, du vill veta vad som händer. Och det är säkert inte konstigt, alltså, vi människor är nog lite så att man vill gärna ha koll. Speciellt när det är saker som har att göra med mitt liv och med min framtid att göra. Och då kanske det blir lite läskigt att säga att Gud har en plan. För att man börjar tänka, bara, men om Gud ska få bestämma allt, vad händer med mina planer då? Om jag ger liksom allt jag är till Gud, om Gud får ha all kontroll, då kanske mitt liv bara kommer bli helt upp och ner. Eller man kanske har vissa delar där Gud är jättevälkommen och får vara med. Men sen har man andra delar av livet där man inte riktigt vill släppa in honom. Där man liksom, man står och håller lite krampaktigt om några delar och sådär. Men att
Gud har ett lopp för dig, det tror inte jag först och främst handlar om att han vill att du ska göra så här en jättestor, spektakulär och häpnadsväckande grej liksom en gång i livet. Utan jag tror att det betyder att man faktiskt kan göra plats åt Gud mitt i sin vardag. Mitt i alla de där delar som är du och ditt liv kan du göra plats åt Gud. Och jag tror att precis där vill Gud använda dig. Precis där har Gud ett lopp för dig att springa. Precis där kommer du upptäcka att du är rätt person på rätt plats. Det finns en berättelse från Gamla testamentet som jag älskar. David och Goliat. Någon som känner igen? Härligt. Om det är så att du har missat den här så ska du få en liten snabb recap här då. Israels folk fightas, de är i strid med filisterna. Och så då plötsligt en dag så reser sig från filisternas här en riktig jättebamsing till person som heter Goliat. Som börjar liksom ropa och skratta och peka på det israeliska folket. Och som säger så här att ni ska hitta en stridsman som ska strida mot mig. Och det är på det sättet som vi ska avgöra hela den här fighten. Det står att han står i flera dagar och liksom ropar och håller på. Och israeliska folket, de står ju här och är asrädda för att de har ingen sån person i sitt läger. Så det är det som händer här vid stridsscenen då. En bit bort så har vi fårakillen David. Han bor hemma hos sin pappa, han sköter hans pappas får. Och så en dag så säger hans pappa så här, kan du ta de här bröden och gå till dina brorsor som är och krigar? Så David ska i princip gå då med ett par frallor till den här krigsscenen och lämna över ett mellanmål då till sina bröder. Han kommer dit och ser då den här kanonstora killen som står och hånar folket. Och han säger så här, vem är det här? Vem är det här som håller på och hånar oss? Och han hånar våran Gud. Och så erbjuder sig David frivilligt att vara den här killen som ska gå upp och strida mot Goliat. Vilket ju leder till så här dagens asgarv. För att han är så liten, han har ingen rustning. Han är så svag att han inte ens kan hålla ett svärd. Och han säger så här, men jag ordnar det här. Jag har ändå med min lilla slangbella. Och titta här, en liten sten. Det här blir ju bra. Folket tror ju inte att det här kommer funka liksom. Men David kliver upp där, skjuter iväg den här stenen. Och den träffar precis rätt i Goliats huvud. Och han ramlar ner och så har Israels folk vunnit den här striden. Är inte det här sjukt coolt? Det är jättehäpnadsväckande. Men jag gillar att tänka så här. Om man spolar tillbaka bandet några timmar. Hur tänkte David när han vaknade den dagen? Antagligen så tänkte inte David så här. Ja, det här är dagen när jag ska döda en filisté. Det här är dagen när jag ska få mitt stora break, jag och min slangbella. Vi ska minsann skriva historia. Nu kommer jag bli kändis här bland Israels folk. Antagligen så vaknade David och tänkte att det här är precis vilken dag som helst. Det här är en vanlig dag. Jag ska gå ut med mina små får och det är ingenting mer med det. Men precis den här vanliga dagen så hade Gud någonting mer för David. Han hade ett lopp för David att springa. Han ville använda David precis på en speciell plats. Och trots att David inte var den mest tippade, den starkaste, så blev han precis rätt person för Gud att använda den där dagen. Och det tror jag stämmer för dig med. Du vaknar upp till så många vanliga dagar och du tänker så här, jag ska gå till skolan och det kommer vara pasta Carina till mat och jag kommer ha geografi och sen ska jag spela gitarr och så där. Men jag tror att precis i din vardag så vill Gud att du ska springa ditt lopp. Han kanske har en tanke precis med din dag och att du också kommer upptäcka att du får vara rätt person på rätt plats. Jag vill presentera dig för en person som heter Jens. Jens, han hörde av sig till ny generation här precis efter sommaren. Han är en helt vanlig tonårskille. Och så berättade han så här att en morgon så hade han gått upp, skulle gå till skolan. Och så bad han en bön till Gud så här. Gud, om du har en tanke med den här dagen. Om du vill använda mig på något sätt så är det okej. Okay. En härlig bön och be.
så fick han en tanke att han skulle ta med en bibel till skolan. Så han gjorde det, och så senare på eftermiddagen så skulle han ha religionskunskap. Då tog han med den här bibeln och så gav han den då till en av sina klasskompisar. Och först så blev de lite, höll han på och sa, vad är det här för någonting? Kladda lite och bläddra och höll på. Men sen så sa han så här, tack så mycket. Alltså det är väldigt coolt faktiskt att jag fick den här bibeln just nu. För jag har gått och tänkt att jag borde nog ta reda på lite mer om Jesus och så. Den här dagen blev det liksom outat i klassen att Jens var en kristen då. Så några dagar senare så ringer en tjej i klassen och säger så här, ja, jag har förstått att du är kristen och jag undrar, hur gör man när man ska be? Jens förklarar att det inte är så svårt. Men då säger hon att jag känner mig inte värdig att be till Gud. Kan inte du be för mig istället? Så Jens ber för henne i telefonen där. Och hon börjar gråta. Och hon säger så här, vet du, det kändes som att någonting bara lättade från mina axlar. Någonting som har känts som att det har varit så tungt över mitt liv. Bara lättade nu när du bad den där bönen. Och då tänker jag så här, när Jens fattade att Gud kanske hade en extra tanke med hans vanliga vardag, så ledde det till att en person i hans klass fick Guds levande ord i handen och att en annan tjej fick förbön där hon verkligen fick möta Gud. Jag tycker det är underbart. Och jag vill också passa på att berätta om en till tjej som jag också hörde om och som inspirerade mig otroligt mycket. Hon heter Olivia. Då förstår jag att vi har några boråsare här. Så kan det vara. Olivia i alla fall, hon skulle gå på födelsedagskalas. Det här var för 3-4 år sedan. Hon var 12 när det här hände. Hon skulle gå på kalas och hon visste att personen som fyllde år, hon hade mått lite dåligt, haft det lite tufft. Så Olivia bestämde sig för att ge bort en bibel till henne i födelsedagspresent. Så hon gjorde det och det var inte så mycket mer med det. Hon hörde ingenting om hur den här kompisen liksom hade reagerat på det. Sen gick det då 3-4 år. Olivia sitter en fredag i sin kyrka och in kommer då den här personen som fick Bibeln några år tidigare. Hon har med sig 2 andra kompisar. Hon går fram till Olivia och säger så här, alltså, kommer du ihåg att du gav mig den här Bibeln i födelsedagspresent? Olivia kom inte riktigt ihåg, men sen liksom, ni vet, minnena kom tillbaka efter ett tag. Och då berättar den här tjejen att den där Bibeln hade legat på hennes nattduksbord ett tag. Och sen hade hon liksom så smått börjat öppna och börjat läsa. Och ju mer hon läste, desto mer förstod hon att Jesus också var någonting för henne. Så hon hade blivit en kristen och lever som kristen idag. Och hon hade till och med börjat ta med sig egna kompisar till kyrkan. Och jag tänker igen, en liten vardaglig födelsedagsfest. Där hade Gud ett extra lopp för Olivia att springa. Gud hade en extra tanke och Olivia fick vara rätt person på rätt plats. Om du sitter här och tänker så här, men jag är bara en vanlig kille, jag är bara en vanlig tjej. Jättebra, för att det är precis de där vanliga killarna och tjejerna som Gud älskar att använda. Och Gud har ett lopp för dig. Okej, det andra som jag vill att du får med dig från den här förmiddagen. Det är att loppet är en stafett. Det här med stafett, det vet ni att det hänger ju inte bara på en person. Självklart är det viktigt att varje person som är med och springer en stafett gör sitt allra bästa och man liksom tar i så gott man kan och sådär. Men resultatet hänger ju på alla deltagares gemensamma ansträngning, ni förstår vad jag menar. Och du är insatt i någonting större än bara du. Det finns en större bild än bara du. Gud använder många människor och du är en av många som han vill räkna med. Det är som ett sånt här 1000-bitars pussel om ni har gjort det någon gång. Då kan det vara så här, att man pusslat liksom lite grann och sen hittar man en liten pusselbit som när man tittar på den så är det typ så här, det är konstiga krumelurer på och det är färger och man tittar på det man har gjort och bara, hur ska den här pusselbiten kunna passa ihop med det här? Det känns inte som att den stämmer överens liksom.
Så kan det vara ibland när vi tittar på oss själva. Man tycker så här, men hur ska jag kunna passa in? Alla andra är ju så där och så där, och jag har ju min konstiga, coola stil, eller jag är så här och så här. Och så tänker man att nej, men jag kan nog inte bli använd av Gud, för att jag sticker ju ut lite grann, eller det finns, jag känner mig inte riktigt som att det finns någon plats för mig och så. Men grejen är att Gud, han är den som sitter där med, ni vet, den här förpackningen. Han har den här bilden av hur pusslet ska vara. Och när han får placera ut dig precis på den plats där du ska vara och sätta de här andra pusselbitarna runt omkring, då blir du en otroligt viktig del till att det här pusslet blir helt, att bilden blir helt tydlig och helt klar. Paulus skriver faktiskt om det här i Bibeln, inte just om pussel, men han skriver så här i första Korintierbrevet kapitel 3 och vers 6-8, så skriver han: jag planterade, Apollos vattnade, men Gud gav växten. Varken den som planterar eller den som vattnar betyder därför något, utan endast den som ger växten, och det är Gud. Den som planterar och den som vattnar är ett, och var och en ska få sin lön efter sitt arbete. Det här är ju liksom inte ett trädgårdsexempel som Paulus ger, utan det här är en klockren liknelse på att man gör sina olika delar. Man kanske gör dem vid olika tidpunkter, men Gud är den som för allt samman. Gud är den som ger växten. Han säger själv att jag var den som planterade. Han var den som började någonting. Han la grunden för någonting. Sen kom Apollos, en annan kille, och var den som vattnade, fortsatte bygga på det där som Paulus redan hade börjat bygga på. Och tillsammans så kunde Gud använda deras arbete och göra någonting större. Och det kanske verkar ibland som att varje lite enskild del inte gör så mycket. Men när det kommer tillsammans så blir det någonting jättestort. Jag hade en sån här liten, ska man säga, uppenbarelse om detta i våras. För då gick jag på Uppsala universitet och så läste jag en kurs om anatomi. Och då lär man sig alltså om kroppen. Och då så skulle vi ha en tenta, ett jättestort prov. Och då så var det ett ganska så stort kapitel om hjärtat. Och det får man ju höra från att man är ganska liten, att hjärtat, det är en sån här viktig kroppsdel liksom. Den gör så att kroppen klarar av att leva. Om hjärtat slutar slå, då det är inte alls bra. Och hjärtat är så, ni vet liksom, man fattar att hjärtat är en big deal. När jag började läsa om hjärtat i detalj så slog det mig att det här fantastiska hjärtat, det är liksom inte först och främst bara en stor kanonbra muskel som bara jobbar i sig själv sådär. Utan det är en komponent av massa små funktioner som sitter tillsammans. Det finns liksom muskler i ditt hjärta vars enda uppgift är att spänna sig och slappna av. Spänna sig och slappna av. Och det är det enda de gör hela livet. Och det finns muskeltrådar som det enda de gör, det är så här. De drar till och släpper efter. Drar och släpper efter. Och det är det enda de gör. Och så finns det som små klaffar som det enda de gör, det är öppna och stänger. Öppnar och stänger. Och det är liksom, det är inte så jätteimponerande vad varje liten funktion gör. Men när de sätts ihop i precis rätt timing med precis sina olika funktioner, så blir det ditt sånt här fantastiska hjärta som pumpar liv ut i din kropp hela ditt liv. Det är samma med dig. Du kanske är en sån här liten muskel. Allt du kan göra, spänna, slappna av hela livet. Men tänk om du inte gör det. Då kanske liv inte kan pumpa lika bra in på din skola. Du kanske tänker så här, men om jag startar en ny generationgrupp, vad gör det? Jag kanske ändå inte hinner göra någonting. Nej, men tänk om ditt första lilla frö, det du planterar, det kan någon annan komma och bygga på sen. Så kanske din skola blir en plats där elever får en chans att möta Jesus år efter år efter år efter år. Eller om du ger en bibel till din kompis Harry. Det kanske är att plantera ett litet Jesusfrö i hans hjärta. Så kanske kristna kommer och får vattna på det du gjort i hela Harrys liv. Så att han hamnar i någon 40-årskris, väljer Jesus. Eller så kanske du kommer till den här utfrysta killen i klassen och säger så här: du, det var en otroligt bra historia redovisning du hade.
Det kanske är det sista som behövs för att den där personen bara ska tänka så här, ja, men det kanske finns en Gud i alla fall. Varenda liten del är viktig. Jag vill dela med mig av ett vittnesbörd som jag fick höra när jag var ganska ny på Ny Generation. Om en tjej som heter Ester. Ester håller fortfarande rekord om att vara den person som ensam har delat ut flest biblar. Hon har delat ut 2000 biblar på sitt college i Southport i England. Det tog henne 3 månader att samla in pengar. Och vi hörde ju det här och pratade om henne som så här, wow, vilken fantastisk person. Vilket föredöme hon är. Sen har åren gått och för drygt ett år sedan så fick vi en filmhälsning från en kille som heter Andy. Och till en början så tänkte man att så här, Andy och Ester, det där var bara två helt olika stories. Men ju mer vi fick höra, desto mer fattar vi att deras två historier hörde ihop. Andy berättade att hans pappa hade fått en dödlig sjukdom. Och det blev jätteilla, så de ringde från sjukhuset och sa att nu får ni komma in, nu får familjen komma in och ta farväl av er pappa, för att antagligen så kommer han inte överleva den här natten. Så Andy satt där på sjukhuset och även fast han inte trodde på Gud eller trodde på någonting övernaturligt, så bad han den där natten. Han sa, Gud, om du finns så är det här tillfället liksom, när du får kliva in och hjälpa mig. Jag ber bara om din hjälp. Pappan överlever natten och efter några dagar så ringer sjukhuset till familjen och säger att det har hänt något helt oförklarligt. Den här dödliga sjukdomen, den har börjat gå tillbaka. Och de här dåliga värdena som höll på att ta ers pappas liv här bara för några nätter sedan, de har blivit så bra så att han kommer överleva hela den här sjukdomen. Såklart så blir ju Andy helt förvirrad. Han förstod att någonting mystiskt är det här. Jag bad en bön, min pappa är frisk, det måste hänga ihop på något sätt. Han säger det här till sin lillebror, säger att han funderar mycket på det här. Och då säger hans lillebror så här, men vet du, jag fick en bibel på mitt college. Du kan ta den här bibeln och läsa. Andy bläddrar, börjar läsa och efter några månader så väljer han att bli en kristen. Han ber sin frälsningsbön till Jesus. Och jag tänker så här, det är så typiskt vår Gud att lägga det där pusslet. Han har en pusselbit som heter Ester, en pusselbit som heter Bibel, en pusselbit som heter Lillebror och så har han Andy. Och så lägger han det här pusslet så att en person som aldrig hade tänkt tanken på att bli en följare till Jesus nu är frälst. Tack vare att Ester gjorde sin del, Lillebrorsan gjorde sin del, Gud fixade ihop det här så att det blev en växt. Tro inte någonsin att din lilla del inte räknas, utan våga istället zooma ut och kom ihåg att om inte du gör din del så blir det inte riktigt lika bra som det hade kunnat bli. Sista grejen som jag vill att du får med dig härifrån, det är mer en uppmaning. Se till att gå i mål. Hur många gånger kan man inte känna att man vill ge upp? Om du har varit ute och sprungit till exempel, så lovar jag att det har funnits tillfällen när du känner så här, nej men jag orkar inte mer nu. Det finns kanske så här jobbiga passager när man har så mycket mjölksyra och man har börjat få skoskav och så har man någon så här jobbig lapp som håller på och kliar och kompisarna kanske springer långt fram och man känner sig som värsta losern för att man inte orkar springa snabbare. Så tänker man bara, men nu struntar jag det här. Kastar in handduken, åker hem, dricker varm choklad, duschar. Ni fattar grejen. Så kan det vara i vårt kristna liv också. Man kanske hamnar i en period när man tänker jättemycket. Man har så mycket känslor och utmaningar och svårigheter som man inte riktigt vet hur man ska hantera. Och så tänker man så här, men jag orkar faktiskt inte fortsätta längre nu, Gud. Nu får du sköta det här själv. Men Gud vill att du slutar bättre än du börjar. Ibland så är det som att man springer med blicken bak. Om man tittar på gamla misslyckanden man har gjort. Eller man kanske hänger kvar vid någon fantastisk tid. Åh, sjuan, det var så bra. Och så är det liksom som att man bara hänger kvar i det förflutna. Men Gud handlar om att blicka framåt. Från vad du gör, från den här punkten där du står nu. De allra största, liksom, storslagna slut har haft en ganska liten början. De flesta
storslagna slut har haft någon typ av utmaning på vägen. Men vi kan läsa i Galaterbrevet 6:9, då står det så här: låt oss inte tröttna på att göra gott. Ty när tiden är inne får vi skörda om vi inte ger upp. Låt oss inte tröttna på att göra gott, för till slut så får vi skörda om vi inte ger upp. Där du springer, låt dig inte tröttas. Ge inte upp. Fortsätt spring. Det kanske inte alltid är perfekt. Det kanske inte alltid är det snabbaste. Men fortsätt alltid och spring framåt. Det finns mer. Jag vill dela två stories till med dig innan vi ska avsluta den här förmiddagen. Första tjejen som jag vill berätta om heter Annelle. Annelle började be för en kompis på skolan. Och efter ett tag så började den här kompisen liksom komma till Annelle med lite frågor om Gud. Och ofta när de pratade så hamnade det liksom, ni vet, runt Gud och tro och sådär. Och då hade Annelle laddat upp med lite biblar i sitt skåp. Så att hon tog en sån här bibel och gav till sin kompis. Och kompisen kunde börja läsa. Tänkte Annelle så här: ja, men nu har hon ändå ett Guds ord i handen. Då börjar jag be för kompis nummer två. Så började hon be för en till kompis. Ganska så kort tid efter kommer den här kompisen. Börjar prata med Annelle och ställer frågor. Och tänker Annelle, ja, men hon får väl också en bibel då. Så hon delar ut en bibel till. Tänker, jag tar nummer tre. Börjar be för kompis nummer tre. Samma sak händer. Efter en kort tid kommer den här personen ha frågor. Annelle delar ut sin tredje bibel. Fem kompisar händer det här med. Hon ber för dem, de vet inte om det. Och oberoende av varandra, ovetande som varandra, kommer de här fem personerna till Annelle vid olika tillfällen. Och är hungriga på Gud. Och hungriga på att veta mer om vem Jesus är. Och jag tänker så här, vad härligt att Annelle inte tänkte efter första personen. Att bara, ja, bra, då har jag gjort min grej här. Då kan jag ta det lite lugnt och gå hem. Utan att hon tänkte så här, jag ska springa i mål. Jag ska fortsätta tills den dagen jag går ur skolan. Så vill jag fortsätta och fortsätta och fortsätta. Jag kan be för hela skolan om det är så. Den sista personen som jag vill dela med mig av idag heter Ludvig. Han är en otroligt stor inspiration när det kommer till uthållighet. Ludvig, han hörde av sig till Ny Generation nu innan sommaren. Och man kan säga att han skrev en liten novell om tiden från att han gick i sjuan till dess att han tog studenten. Och då sa han att i sjuan, åttan så hade han gått ut liksom väldigt hårt på skolan och tänkt att nu ska jag övertyga folk om att Gud är rätt, att Jesus är rätt. Och han hade nästan känt sig lite stressad över det här. Liksom. Skynda på nu så här. Och det hade bara gjort att han hade svårt att prata med sina kompisar. Det hade skurit sig lite. Liksom. Och han kände att han fick inte till det där. Liksom. Så när han började på gymnasiet så tänkte han att nu ska jag ha lite annan taktik då. Jag ska bara försöka vara en god vän. Jag ska visa så mycket kärlek jag kan. Berätta om Jesus så mycket jag kan. Men framförallt så vill jag bara att Gud ska få lysa genom mig. Ganska så snart så klickade han med en tjej i klassen som heter Klara. Och Klara, hon var ateist. Hon kallade sig själv för ateist. Hon trodde inte på någonting. Ateist Klara kan vi kalla henne. Men de blev liksom jättebra vänner då. Och så hon var superprovocerad av att han var kristen. Det kunde räcka med att han och hans kompisar stod och pratade om ifall de skulle cykla eller gå till kyrkan. Och då kunde hon bara, men måste ni prata om Gud hela tiden? Och sådär. Men så skulle de åka på klassresa. Så de hade åkt ut till en ö någonstans och så hade de suttit där. Och så hade det blivit mörkt på kvällen och lite kusligt. Och den här klassen hade börjat skrämma upp varandra. Så till slut var det ingen bra stämning på den där klassresan. Och då, apropå ingenting, så ropar Klara till Ludvig. Ludvig, nu får du ta upp Bibeln. Nu får du läsa något tröstens ord ur Bibeln. Och Ludvig hade bara, jaha, okej. Och så hade han börjat läsa. Och det slutade med att han och Klara satt och läste Bibeln till klockan 5 på morgonen. För att göra en lång historia kort då, så det tog några år. Det tog fram till sista året på gymnasiet. Men under det året så känner Klara så här, nej, men Jesus alltså, han är något för mig. Så hon väljer att bli en kristen. Och Ludvig får till och med vara med och döpa henne i sin kyrka en söndag. Och
Och det hade varit grymt om historien slutar där. Men Klara, hon blir så taggad så hon drar igång hela ny generationgruppen. Och innan de tar studenten så blir 3 tjejer till kristna och döpta på Ludvigs skola. Ludvig gav inte upp när passagen blev lite jobbig. Han slutade inte springa även fast han mötte lite motstånd, utan han fortsatte framåt oavsett. Och det ledde till att 4 personer kommer finnas i himlen en dag. Min pappa, han tränar och tävlar i triathlon. Och han har gjort en sån här 2 gånger faktiskt, den här tävlingen som heter Ironman. När man simmar 2,5 kilometer i öppet vatten och så cyklar man 18 mil och så springer man ett maraton efter det. Man gör det samma dag, precis efter varandra. Och han får ju självklart frågan så här, hur orkar du? Hur orkar man när man har cyklat 18 mil? Hur orkar man då ställa sig och springa 4,2 mil till? Och då säger alltid pappa så här att om man tittar på utmaningarna, om man känner liksom hur mjölksyran bara suger i benen, då orkar man inte. Utan det handlar om att man hela tiden tänker, jag ska ta ett steg till. Och så ska jag ta ett steg till. Och så sätter jag ena foten framför den andra. Och sen gör jag det med andra foten. Och så gör jag det en gång till. Och så gör jag det en gång till. Och så gör jag det en gång till. Och till slut så springer du över mållinjen. Och det är det här som jag skulle vilja skicka med dig idag. Att du har ett lopp som är helt uttänkt för dig. Du är ingen åskådare i Guds lopp, utan du har en helt egen bana. Och det handlar först och främst inte om att du ska göra något spektakulärt eller häpnadsväckande eller om ditt stora break. Utan det handlar om att mitt i din vardag, precis på den plats där du är, så vill Gud använda just dig. Du har ett lopp. Så börja spring det loppet. Fortsätt att springa det. Spring din del. Skriv din del av din historia. Och börja tänk att kanske den där gråaste dagen, när du tänker bara en helt vanlig dag, så kanske du kommer vara precis rätt person på rätt plats, i exakt rätt tid. Kom också ihåg att du inte är själv. Du gör din del, någon annan gör sin del. Någon planterar, någon vattnar. Men det är Gud som ger växten. Det kanske är precis din lilla del som behövs för att du ska kunna vara med och pumpa liv ut i din skola och din klass. Så fortsätt att springa genom alla olika passager i livet. Fortsätt att springa även när det inte känns kul. Fortsätt att springa även när det inte känns inspirerande. Fortsätt att springa även när du kommer till en jobbig backe eller när ingen annan vill springa med dig. Fortsätt att springa oavsett vad du möter. Paulus sa, jag har kämpat den goda kampen. Jag har fullbordat loppet. Jag har bevarat tron. Vi ska göra så att vi ställer oss upp och ber en bön tillsammans den här förmiddagen. Jag tror att det finns personer här inne som kanske står i olika situationer av livet. Någon kanske känner att jag har inte ens fattat att jag har ett lopp framför mig. Och du känner så här, men jag vill börja springa för Gud. Jag vill börja springa för Gud i min vardag. Eller så kanske du känner så här, bara, men jag har ingenting som jag kan bidra med. Jag tycker att jag är si eller så. Och så har du fattat idag att din lilla pusselbit behövs. Och du vill bara säga till Gud att så här, du kan räkna med mig om du vill. Eller så kanske du är mitt i en sån här backe. När du känner att du vill ge upp. Men då vill Gud bara uppmuntra dig idag. Han vill lyfta dig idag. Han vill ta dig till nästa nivå idag. Vi ber tillsammans. Jag tackar dig Jesus. Jag tackar dig för alla de här orden som vi har fått läsa i Bibeln idag, Herre. Jag tackar dig för att du aldrig ger upp om oss, Herre. För att du vill att vi ska fortsätta framåt. Jag tackar dig för att varenda person som står här inne idag har ett precis eget lopp att springa. Herre, jag vill be för den tjejen och den killen som står här och tänker att man inte kan
bli använd av dig, att man tänker att man inte duger eller att man inte passar in. Jag ber att du ska öppna den personens ögon här och nu, att du ska bara få tala om för den hur otroligt viktig den är för ditt rike, Herre. Tack helige Ande att du är här, att du fyller på med det som inte vi kan fylla på oss själva med, Herre. Tack att du kommer med glädje, tack att du kommer med uppmuntran. Tack att du just nu talar om för någon hur otroligt älskad den är. Tack att du hjälper någon just nu att bara lyfta blicken och sätta fokuset på målet, Herre. Tack Jesus att du just nu kommer med energi till någon som kanske känner att loppet har varit tungt att springa senaste tiden. Tack helige Ande. Vi ska sjunga en sista lovsång, men jag skulle bara vilja be dig, om det är så att du känner att något av det här har träffat dig. Jag kommer inte ta fram det hit, men jag vill bara be en specifik bön för dig. Kan du bara lyfta din hand där du står, så vill jag bara inkludera dig i en bön. Tack Jesus. Tack Herre att du ser varenda hand som har lyfts här, att det representerar en person som bor i en stad, som står i en situation, Jesus. Du ser vad den där handen representerar, du vet precis. Och jag ber Gud att du ska fatta den där handen från den här dagen och framåt. Och att den personen bara ska kunna få ta nästa steg med dig. Tack att du är här, Herre. Ge var och en vad den behöver idag. Tack Jesus. Vi sjunger en sista lovsång här idag.